Så jag tror att jag fick se. Ja. Ja, men det där är inget bra. Kom närmare för annars blir det avståeligt. Jo. Det här är en vattenpipa. Och där är våran grill. Var är den då? Där brinner jag. Så nu ska hon kämpa här med... Jag vet inte vad den är eller? Ska jag göra? Aj. Ja. Nu ska de tända på här. Ska vi räta? Här, håll för. Det här ser verkligen skumt ut. Ja, vad fan! Alltså ni kommer bränna upp någonting annat. Jävlar. Nu brinner det ju. Jo, men den är... Som ett... Men det ryker ju om den. Ja. Jag tror att det är okej faktiskt. Så jag tror att det är okej. Det ska så här knastra och ha sig. Ja, men det gör ju det. Det låter ju. Here I am! Kolla på den där då! Vad Pia som filmar.